Grundutbildningskompaniet, lämna av. Ja, kapten. Ja, då ska till. Första samtliga närvarande. Ja, då ska till. Fjärde ton enligt året. Gott, tillfälle. God morgon! Soldater och sjömän! God morgon! Hörru! Så ja, snart färdiga. Vi ska fota lite nu. Och ni anhöriga, ni är välkomna. Mycket välkomna. Det tog lite lång tid här, för det blev ganska mycket mingel. Det är någon som har längtat efter er. Ni får också fotografera. Vi ska försöka få det här till att rulla på ganska snabbt. Så ni får ta runt era anhöriga och visa var ni bor. Och gå ner och fika i matsalen. Så har vi tänkt. Innan vi fotar så ska vi dela ut priset för gårdagens fälttävlan. Då hade vi lite bättre väder än vad jag idag. Och det var ju 16 stationer, olika moment. Jag vet inte om barnjunkan vill ta varje station och så vidare. Jag tror inte det. Vi kommer väl anslå vem som var bäst på vilken station, eller vilken grupp. Så nu ska vi bara utse den gruppen som fick minst antal poäng och vann tävling. Så är det. Den ska vi fota. Barnjunkan. Det är ett fantastiskt gott resultat att titta på att alla genomförde den fantastiska utvärderingstävlingen igår, om vi kunde något eller inte. Men visst. Gå. Tack Jönsson. Då så. Vi saknar en på fjärde, annars ska vi börja med fjärde idag. Fotograferat. Men då gör vi så att vi börjar med tredje. Därefter första. Därefter fjärde. Och därefter befälsungen. Vi har befälen med på bilden. Bilden. Är jag respektive eller? Ja. Är ni med på det? Sen vill jag ha en samlad befälsbild också. Bara befäl. Ja, vilken ordning var det nu, Engström? Det är det för... Backar vi övriga lite så de andra kan komma fram och tack det. Till Amiralitetskyrkan Ulrika Pia. Också varmt välkomna till avslutningsceremoni. Och det här är ju nu då mitt i allting den första 9 månaders examen i hela Försvarsmakten just den här omgången. Så det är speciellt att ha er här som både har gått GMU och befattningsutbildning. Välkomna till befälen, nära och kära föräldrar, släkt, vänner. Marinens Musikkår under ledning av Alexander Hansson förstås också. En praktisk sak ska jag också säga innan klockorna ringer, och det är att vara snäll och stänga av era mobiltelefoner, åtminstone sätt dem på ljudlöst. Så kan vi ägna oss åt det som händer här framme och slippa höra de där små signalerna lite kors och tvärs i bänkarna. Återigen varmt välkomna hit. Nu lyssnar vi på klockorna som ringer samman.
Varsågod och sitt. Gammal man behöver hjälp. Kollegor, anhöriga, men framförallt alla ni sjömän och soldater, välkomna hit. Jag heter Magnus Jönsson och är sedan 3 veckor ungefär chef för Sjöstridsskolan. Det innebär ju att jag inte har hunnit presentera mig för er som har gått utbildningen här. Så att jag tänkte passa på att göra det här nu och gå igenom varje dag i min karriär. I drygt 30 år. Nej, det tänker jag inte göra. Jag tänker absolut inte trötta ut er med det. Men jag däremot tänker jag reflektera över vad som hände för mig för ganska många år sedan. 1984 så satt jag i samma sits som ni gör idag och var färdig med min rekrytutbildning som för övrigt genomfördes här inne också på Trolle och faktiskt på Sambandsskolan där jag har mitt kontor idag. Så det, cirkeln känns som den är slut. 1984, det var ett tag sedan och jag vet att många av er har lite svårt att reflektera till hur länge sedan egentligen det är. Men tiden går fort när man har roligt och jag har haft roligt varje dag i stort sett på jobbet sedan dess. Jag hoppas att ni kommer ha detsamma när ni nu går ut och ska jobba på riktigt. Jag ska försöka att inte blanda ihop detta anförandet med det jag höll igår kväll till min son Axel som tog studenten. Det blir pinsamt när jag står här och är rörd, men det var jag igår kväll i alla fall, väldigt mycket. Jag var så rörd att min son ligger hemma ont i huvudet idag på morgonen. Men det finns i alla fall likheter med att ta studenten och det ni är här för att göra idag. Det är avslutning av en del av er utbildning för att gå vidare i livet. Nu har inte er utbildning varit 12 år kanske, men i vilket fall som helst så har utbildningen utvecklat er både som individer, som i vad gäller yrket, men det har också utbildat er vad gäller en första insyn i vad Försvarsmakten är. Och därmed också er en roll som blivande yrkesmän och kvinnor och kollegor till oss som har varit i Försvarsmakten lite längre än vad ni har varit. Det är snart dags för nästa stora steg då ni lämnar den trygga skolvärlden och går ut på de olika förband ni ska tjänstgöra. Och då är det leverans som gäller. Det gäller leverans av det ni har lärt er. Och vi som då tjänstgör på förbanden där ute förväntar oss att ni levererar det ni kan idag. Mycket har hänt de senaste åren vad gäller utbildning i Försvarsmakten. Vi har som alla känner till gått från ett värnpliktssystem till ett frivilligt försvar och är nu på väg så smått tillbaka igen till åtminstone delvis ett värnpliktsförsvar. Då tycker jag det är särskilt roligt att veta att alla ni som är här högst frivilligt. Ni har själva tagit beslutet att söka er anställning i Försvarsmakten och framförallt i Marinen då. Och då är det också särskilt roligt att kunna konstatera att vi i Marinen inte har, åtminstone ännu i alla fall, några problem att rekrytera personal på sjömans- och soldatsidan. Mycket positivt och jag hoppas att den trenden håller i sig. Varför nämner jag det här och nu kopplat till värnpliktsutbildning och så vidare? Ja, det kan man ju undra. Men min slutsats är att ni som idag avslutar er utbildning på Sjöstridsskolan står nu i inledningen av er fortsatta karriär i Marinen. Som anställda sjömän och soldater. Att vi har anställda sjömän och soldater i Marinen är minst lika viktigt som att vi har anställda officerare och specialister. Det är en av förutsättningarna för att vi ska kunna hålla Marinen bemannad. Ni är en viktig del i att kunna rekrytera ny personal framöver. Och som sagt så vill jag väldigt gärna att vi håller kvar i den möjligheten och den chansen som vi har haft att vi har frivillig personal i första hand i våra besättningar, i våra förband i Marinen. Men ni är också en mycket viktig kugge i
respektive förband där vi kommer ut. Vi är så pass få i de förband vi har, i besättningarna eller i de förband som verkar i land, att era personliga engagemang, ert personliga deltagande i verksamheten är av central vikt för att vi ska kunna leverera det som det är tänkt att vi ska kunna leverera. Det leder också till, nu talar jag lite längre fram kanske just idag, att vi ser ju gärna att ni som nu går in i sjömans- och soldatbefattningarna efter några år funderar på en fortsatt karriär i marinen. Det ligger lite längre fram kanske än idag, men jag ser gärna att flera av er blir framtida kollegor som officerare eller specialister. Där är vi inte idag, som sagt var, utan idag är istället sista dagen i den skyddade skolvärlden. Imorgon, eller kanske snarare på måndag för de flesta av er, då börjar verkligheten på riktigt. Då ska ni ut i förband, då ska leveransen påbörjas. Jag vet inte om ni har fått information om det, men 2017 är ett väldigt intensivt år, i alla fall efter semestern. Det kommer bli mycket verksamhet i hela Försvarsmakten och det är ju skoj att gå ut och komma ut i förband och leverera det. Ni ska också veta då att det ställs stora krav på er när ni kommer ut. Som jag sa så är en fartygsbesättning eller ett landförband en väldigt liten enhet. Om inte ni är där och levererar det som förväntas av er, så kan det i förlängningen innebära att fartyget till exempel inte kan kasta loss. Ni är alla en viktig kugge och det vill jag trycka på än en gång. Och av den anledningen så är ni också väldigt efterlängtade där ute. Förbanden väntar på att ni ska komma ut. En del av er har kanske kompletterande utbildning kvar, en del går direkt ut i befattning. Men som sagt var, oavsett när ni kommer till förbandet så är ni efterlängtade. Men med det ansvaret så följer också en upplevelse, en gemenskap och ett första steg ut i ett yrke som förhoppningsvis då för några av er blir lite längre än bara ett enstaka år. Det finns några av oss som har blivit kvar i stort sett hela karriären. Det kommer inte alla bli det, men så många som möjligt av er vill vi gärna se gå vidare, som sagt. Men den erfarenhet som ni kommer att skaffa er ute på förbanden, den kommer ni givetvis att kunna dra nytta av i Försvarsmakten. Men mycket av den verksamhet som vi bedriver, den utbildning som vi ger här, kan man ha nytta av även om man väljer en annan karriär ute i det civila. Så ta vara på den tid som kommer, fortsätta att utvecklas och lära er. Sen vill jag lite grann vända mig till alla er som är med som anhöriga här också. Under de kommande åren så ser vi ett stort behov i Försvarsmakten av att rekrytera personal. Och det är hela spektrat, från soldater och sjömän till officerare och specialister. Vi är i ett läge där personalstocken börjar bli lite till åren kommer. Många pensionsavgångar. Vi måste fylla på ner det. Så ni som är här som anhöriga idag, lyssna på era anhöriga som nu tar steget in i Försvarsmakten på riktigt. Vad är det vi gör? Vad kan vi? Vad vill vi? Och det finns massor med olika yrken att fundera på om man skulle vara intresserad. Och det är givetvis som fast anställd. Det är som specialistofficer. Det är som sjömän och soldater. Civila befattningar har vi en hel del i Försvarsmakten. Det finns många jobb att välja på. Hemvärnet är också ett alternativ om man inte vill bli fast anställd i Försvarsmakten. Är ni intresserade, ta kontakt med någon av oss, ta kontakt via era anhöriga eller gå in via hemsidan på Försvarsmaktens hemsida på nätet. Med dessa ord, jag sa att jag skulle inte bli allt för långrandig, det finns mycket som ska göras här, så med dessa ord så vill jag tacka er sjömän och soldater för det är sådana ni är nu, inte längre rekryter. Tacka för tiden ni har gjort här hos oss och önskar er lycka till i de nya befattningarna som väntar där ute. Men hoppas också på att ni kommer tillbaka till skolan snart eller på lite längre sikt i någon form av vidareutbildning som sjömän, soldater eller som blivande officerare, specialister. Lycka till! Då ska vi få lyssna på
Marinens Musikkår igen. Och jag vill ju bara, innan vi får göra det, så vill jag bara påpeka det. Det här är ynnest. Det här är vår musikkår. Det här är våran kyrka. Och ni som inte har varit i Karlskrona förut, reflektera över, det här är speciellt. Det är inte många andra förband eller delar i Försvarsmakten som har denna möjligheten. Så passa på och njut när vi lyssnar på lite mer vacker musik.
kommer vi inför ditt ansikte, Gud, och vi gör vad vi kan för att närma oss dig. Tafatta reser vi sten på sten i hopp om att nå dig. Gud, tack för att du tar våra trevande försök på allvar. Amen. Jag har en hälsning till er. Från den Gud som har skapat jorden vi står på och himlen vi har över oss. Och hälsningen är: du är älskad. Du är älskad. Det är där vi måste börja. Det är där vi måste börja. Du måste förstå att du är fylld med värde bara för att du finns. I en värld av ökande hot, med behov av stärkt försvar på riktigt, är du mitt i dina nyförvärvade kunskaper älskad för att du finns. Sen kommer flocken. Jag vet att ni i början, de här 3 första månaderna, umgicks ganska tätt med varandra, ni som nu snart är då sjömän och soldater. Jag håller lite på det där en stund till. Ni fick lära er att vara beroende av varandra, och det var riktigt bra. Hur gör man när alla runt omkring en snarkar? När allting är blött, när det är kallt som man tror att det här inte är möjligt. När man är trött som man inte tror att det är möjligt. Eller hungrig för den delen. Vad man lär sig om sig själv och sina kamrater, vem är stark och vem är svag. Och att vi kanske byter de rollerna med varandra, och tillsammans så funkar det att lösa uppgiften i alla fall. Just för att vi är tillsammans. Tillsammans är starkare än jag ensam. Vårt samhälle säger inte det. Samhället säger att du är stark själv. En stund må hända, men sen är det vi tillsammans som gäller. Ni fick också lära er att gruppen är inte snabbare än den som är sist. Vi behöver varandra. Gud give att vi människor någonstans kunde lära oss det. Och att vi över den vackra jorden bara kunde låta varann leva. Tyvärr är det ju inte så. Nu ska vi snart överlämna dem till förbanden så att befälhavaren dem, det blir skönt. Snart. Men just nu så är det paus i överlämnandet därför att vi är i kyrkan och det här är en frizon. Här inne är det helt annorlunda just nu. Här är det också Guds zon. Här är ni alla hemma, även om ni skulle känna er borta och det just nu är väldigt trångt i bänken. Kyrkan är stor och röd och blå inuti. Det här är en rastplats, en kajplats, en bra plats, en påminnelse om att det finns någon som är större än vi själva och som vill liv. Som det går att slänga alla sina frågor till, som det går att skrika på, gråta inför, skratta med eller bara stanna till och andas en stund tillsammans med. Det går fint att komma in hit ibland när man känner att man behöver och vara lite hemma. För här behöver du inte leverera någonting. Här finns det inget krav. Här inne går det andas. I boken Vägmärken resonerar Dag Hammarskjöld om att öva sig i att ta emot det här svåra som är nuet. Vi har en förmåga att antingen sitta fast i och fundera över det som hände förut eller med full fart vara på väg in i framtiden och då blir nuet tomt. Den här stunden är en nu-stund mitt emellan det som har varit och det som ska komma. Så nu är det fritt. Citat Dag Hammarskjöld igen. Jag vet inte vem eller vad som ställde frågan. Jag vet inte när den ställdes. Jag minns inte att jag svarade. Men en gång svarade jag ja till någon eller något, en högre makt. Från den stunden härrör vissheten att tillvaron är meningsfull
och att mitt liv har ett mål. Från den stunden har jag vetat vad det betyder att inte se tillbaka och inte bekymra sig för morgondagen. Jag övervann rädslan för mig själv, rädslan för de andra, för mörkret därunder. Från bortom fyller någon mitt väsen med sin ursprungsmöjlighet. Jag önskar er var och en Guds välsignelse i era kommande uppgifter i Försvarsmaktens Marinens häng. Och vi ber med ord av Sir Francis Drake. Evige Gud, du som ensam sträcker himlavalvet och härskar över det bredgade havet. Du som omgärdat det med begränsande land intill den dag då du skapar nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Ta emot oss i din nåd och ditt beskydd. Vi dina tjänare och den flotta i vilken vi tjänar. Bevara oss från havets faror och fiendens våld, så att vi troget kan vara ett skydd för konung, regering och riksdag och alla Sveriges medborgare. Låt oss bidra med trygghet och säkerhet för den som färdas på havet med god vilja och på land och lagligt syfte, så att Sveriges folk i fred och frihet må tjäna dig och medmänniskan. Må vi som färdas på havet och på land en dag åter få njuta vårt lands välsignelser, frukten av vårt arbete och en trygg famn. I tacksamhet inför din nåd lovprisar vi ditt heliga namn genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi sjunger så psalmen 200 i denna ljuva sommartid.
ska det gå till så här att jag läser upp med chefen boken. Ni kommer fram, ställer ett nytt flygplan där. Ska ni stå kvar där? För fotografering. Hela fotografera. Och sen kommer det spelas en fantastisk där. Man får stoppa. Men då börjar vi. Och då är det första pluton. Det är bästa kamrat. Thomas Dian. Hela, Chefen.
Musikkår ska spela några stycken för oss igen. Och jag nämnde det tidigare, alltså på Musikkår. Marinens musikkår. Jag har sett ett program. Och tycker jag, redan innan de börjar spela, en stor applåd. Tack för de varma orden. Fantastiskt fint att vara här i Amiralitetskyrkan. Vilket härligt, fint kyrkorum vi har här i Karlskrona. Vi ska spela 2 stycken för er här nu. Och det första bär titeln av ett ord som nog många gånger genom århundraden har hörts i det här rummet. Och kanske kommer höras i framtiden också, nämligen ordet halleluja. Leonard Cohen skrev sin klassiska sång Halleluja. Och den ska vi spela för er. Efter det så spelar vi någonting om något helt annat, en helt annan karaktär, nämligen i marinen, in the navy. Passar bra just idag. Och grattis till alla er som sitter här. Vi börjar alltså med halleluja och sen in the navy.
ceremonin. Jag vill bara göra en kort reflektion. Jag vet inte om det är någon tanke bakom, men min koppling till den sista melodin i Nevi, det började och små lätta instrument, vi kastar loss, går ut på västra fjärden, det är lugnt och stilla. Sen passerar vi försäljningen och går ut i sjöst. Boom! Då kommer de stora vågorna och då blir det jobbigt och det blir stökigt och det blir hoppande och alla håller i sig. Sen är dagen färdig och går tillbaka in i skärgården. Och då är det fest ibland. Och jag har en sak till innan vi avslutar. Precis innan jag gick hit så ringde marinchefen och bad mig framföra sina gratulationer och sina lyckönskningar till er som idag är färdiga med utbildningen. Så min hälsning från Jens Nyqvist till er allihopa. Bra jobbat, lycka till i fortsättningen. Och därmed ska den här ceremonin vara slut. Och chefen av officerslinjen. Någonstans där, på fället. Ja, jag tar på fället. Stå. Lås i vakt. GU-kompaniet ska lämna över Tack för att ni kom och välkomna tillbaka. Enklaste sätt se till att gissa sjömän och soldater uppställt, som sagt, förbandsvis. Ni som ska lämna av